Vad har du för något? Jag har äpple. God morgon. Som ni såg så har jag gjort mig i ordning. Har du gjort i ordning? Du hjälpte mamma att sminka sig. Eller hur? Och bättre fokus. Vi ska snart klä på oss och gå ut. Och gå till Faris. Och gå till Faris? Ja. Varför? Oh, du vill väl leka med kompisar? Vill du inte det? På förskolan. Ja. Jag ska bara ta hand om, vika lite tvätt nu innan vi går. Sen blir det en kissning. Ska du gå och kissa sen? Ja. Ja, innan vi klär på oss alla kläder så att det inte blir någon olycka. Och sen, jag vet inte när, men sen kommer mina tjejkompisar, Sara och Erika. Så ska vi ha lite mysig lunch med alla bebisar. Erika har en son som heter Zacharias som är 10 dagar äldre än Kit. Och Sara fick en bebis, Melina heter hon, i december. Så en liten bebis. En liten, liten bebis. Melina, kan du säga det? Melina. Mm. Vilket fint namn. Det är Lukas lilla syster. Fråga. Nej, det är bra, tack. Ja, så att jag ska gå och på apoteket och köpa lite Mildison för att Kit får lite utslag då och då. Så att vi brukar kontra det med Miniderm. Så jag ska köpa Mildison och lite saker till lunchen tänkte jag. Så häng med. Nu. Lite rädd här. Jag körde med stavmixen, det kanske inte är så bra. Den började ryka. Så jag gjorde det enda säkra, jag la ut den på balkongen. Och mitt batteri blinkar nu, så jag kommer behöva ladda. Så det blir inte så jättemycket av. Men jag ska rulla de här, det blev okej, antar jag. Så nu kör vi! Ändrade planer, det får bli en nötig chokladpudding istället. Jag fick inte ut alla med stavmixen. Det gick inte.
alla nötter. Så att den är lite nötig. Men den är god, jag smakade bara. Halloj! En nyvaken kille. Eller ja, vi fixar lite sallad så helt nyvaken är jag inte. Nej. Så nu har jag gjort färdigt sallad. Så att Sara och Melina kommer när som helst. Erika fick avboka. Hon har varit uppe hela natten med Zacharias. Hon har tandsprickning. Så att det blir vi två. Men det är också mysigt. Det är första gången jag träffar Melina. Och länge sedan man höll en sån liten bebis så att det ska bli lite mysigt faktiskt. Ja, lite mysigt blir det. En liten tjej. Va? Ni är den enda tjejen vi har umgås med. Jaha. Bra om du ger bra intryck nu, Kit. Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Halloj, nu har Sara och Melina åkt hem. Och vi ska gå och hämta Jax på förskolan. A través de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos y más allá. A través de la gran oscuridad. Jag nattade Kit vid 18.20. Och han har faktiskt ätit sin, en hel burk med mat idag för första gången. Och jag var lite orolig för att han har kräkts jättemycket när han äter mat förut. Och vissa av maträtter, men just banan har man märkt att det kan inte hans mage ta och hålla. Och jag vet inte om det är omogen banan eller om det liksom är... Det beror på, men varje gång jag äter banan så har han kräkts massor. Så jag var lite orolig. Men han åt den här burken med mat och sen ammade vi när han skulle sova. Och så tänkte jag att nu måste det vara jättefullt. Sen somnade han. Och sen varje gång jag skulle lägga ner honom så vaknade han. Och så tänker jag att han kanske har fått en powernap nu. Så att, men han är glad. Och han har bajsat. Du bajsat? Ja. Lite fastare än vanligt också. Ja, så att... får se när den här ska sova. Han är ganska trött för han skrattar åt nästan allt.
Bu, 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 bu. Bu, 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 bu. Bu. Jättetrött. Ni får se. Och Rickard har såklart somnat med Jax. Antar jag, eftersom han inte har kommit ut ännu. Vi skulle kolla på Mandelmann. Men vi får se vad det blir den här kvällen. Kanske blir så att Rickard sover in hos Jax. Han går ändå upp vid 5. Så att... ja, det får bli som det blir. Mandelmann ligger sparat på vårt konto. Så att blir det inte idag så blir det imorgon. Men vi säger godnatt härifrån. Och lämnat Jax på förskolan. Han har blivit lite anti faktiskt. Han säger alltid att han inte vill gå till förskolan när vi är hemma. Och då brukar jag alltid, varje dag så får jag säga att vi ska bara gå på en promenad. Och han går på det varje gång. Eftersom att jag i och för sig säger det. Ja. Och... men idag, och så brukar det gå över när vi kommer till grinden liksom, när han ser kompisar och sånt där, eller när han hör dem, eller när han ser förskolan liksom. Men idag så vill han inte, så jag vill gå med dig mamma, jag vill gå på promenad. Det gör lite ont i mamma hjärtat. Men så sa jag det att vi går in och sen kan jag vara kvar med dig en stund. Så vi gick in, så jag tog med mig Kit för att han var vaken, han hade vaknat. Och sen... så de hade fruktstund, så vi gick in och satte oss. Och sen så satt jag med dem en stund och pratade med honom och hans kompisar, hans barn, alla barnen. Och sen så var det faktiskt en av pedagogerna som frågade om han ville sitta i knät på henne. Och då sa han... han var lite sådär tveksam, men så sa han ja, och så satte han sig glatt. Och sen så fick jag säga hej då och gå. Men det har ju varit, vi har ju varit lediga så länge nu, så det är ju kanske inte så konstigt att han vill vara hemma. Man blir ju lite sådär. Man är ju vanemänniska. Nej. Tappade hela. Jag håller på att göra mellanmål för att jag är skithungrig. Och har lågt blodsocker. Så jag tänkte göra avokadomacka och håller på att koka lite ägg. Och så ska jag sätta mig och redigera, för nu sover Kitty igen. Och igår så somnade han 9:30, gott folk. Så att det blev en liten powernap där på eftermiddagen. Istället för att sova för natten. Så... men det gick det också. Vi får kolla på Mandelmann idag. Vi kollade på Sveriges mästerkock igår. Och de här mackorna blir inte. Jag har inte så stort behov av att det ska bli Instagram-material det här alltså. Lite chili flakes på. Oj, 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 oj. Nu kom det jättemycket. Vad kastade upp den. Titta här. Oj, här står det. Min lilla hemgjorda vällingburk. Vi fick hem ett smakprov och jag öppnade den och då ville jag sluta den. Så då tog jag en gammal sillburk. I alla fall, här är mackorna. Och mina äggkokar.
Nej. Det blev ingen redigering för mamma. Nej. En halvtimme sov han. Så jag hann typ äta. Vad gör du? Hej! Kan inte du sova längre? Va? Du kunde väl ha sovit en timme i alla fall? Jag brukar nästan sova 2 timmar så här. Men det blir väl kanske en längre napp sen. Du som går upp så tidigt. Va? Kan... Jag får stå på stolen. Så. Ja, vi har gjort så nu. För att alla ska få sova gott. Så sover jag och Rickard. Eller vi går och lägger oss i samma sovrum. Kit sover med oss. Och Jack sover i sitt rum. Och sen om Jack vaknar på natten och är för liksom... ledsen om man ska säga. Så lyfter Rickard över honom. Och de 2 senaste nätterna nu så har Kit vaknat och varit typ fisig och pruttig. Ja, fisig och pruttig är samma sak. Men han har liksom varit lite gnällig. Och antingen så är det för att vi har börjat ge honom mer mat. Eller så är det för att det är tänder. Vad heter det? Övertänder. Framtänder som kommer. Övertänder. Framtänder som är på väg. Så att han blir lite grinig och gnällig. För tandsprickning brukar ju göra ganska ont. Jo. Och då gör jag så att då går jag över. För vi har ett gästrum. Då går jag över och lägger mig i gästrummet. För att alla ska få sova. Och jag har mycket lättare att somna om. Även om han är vaken. Så då lägger jag honom längst in och så ligger jag ytterst. Och så stänger vi dörren. Och sen så får han ligga och jodla lite så somnar jag. Och sen somnar han oftast efter typ 5 minuter. Kanske. Det funkar bäst för oss. Och vi får sova. Mm. Och den nya grejen, det drar mamma i håret. Jättemycket. Vi ska korta av det här håret. Mamma ska ha pors. Vi ska klippa av håret. Oh. Klippa av håret och kanske färga det lite. Skulle behöva gå till frisör. Nu när man efter graviditet och amning, alltså jag har jättetjockt hår. Så att mitt hår är liksom inte tunt på det sättet. Men jag har tappat så mycket hår. Så att håret längst ut här, det är liksom så här frasigt. Om man säger. Och det i nacken är också frasigt och typ bara tovar sig hela tiden. Så att, och det är typ det håret som Kit får tag i så fort jag har uppsatt. Så att det är svinont. Så jag har tänkt att det blir page. Jag klipper av håret. Jag orkar inte hålla på. Och sen så tycker jag att det är ganska skönt. Jag vet inte, det blir lite mer frisyr. Jag tycker att det är fint, jättefint med långt hår. Om det är vårdat. Och mitt är inte vårdat. Nej. Och sen, jag har ju uppsatt i alla fall hela tiden. Ja. Håret är en bulle. Jämt. Min lilla toker.